Bibel och bön är temat ikväll. Och jag skulle vilja säga några ord om Guds längtan. Och då läser jag en psalm i Psaltaren som tydligt har det anslaget. Psalm 42 ifrån den första versen. Som hjorten längtar till bäckens vatten, så längtar jag till dig, o Gud. Jag törstar efter Gud, efter den levande Guden. När får jag komma? När får jag träda fram inför Gud? Tårar har blivit min föda, dag och natt. Ständigt frågar man mig, var är din Gud? Jag överväldigas av sorg när jag minns det som var. Hur jag gick i den mäktiga hägn upp till Guds hus med tacksägelse och fröjderop i högtidsskaran som drog upp till högtid. Varför är du så tyngd av sorg, min själ, och full av oro? Sätt ditt hopp till Gud. Jag ska åter få tacka honom, min räddare och min Gud. Min själ är tyngd av sorg. Därför går mina tankar till dig från Jordans och Hermons land, från Misars berg. Djup ropar till djup i dånet av dina forsar. Alla dina brottsjöar slår samman över mitt huvud. Om dagen ska Herren skänka sin nåd, och om natten ska jag sjunga till hans ära och be till Gud som ger mig liv. Amen. Vem är du som gick förbi min barndomsfönster och andades på det? Så skrev Per Lagerkvist, en av våra största, för ganska länge sedan. En av sina diktalyer hade han i bergen nära Rönning på Körn. Och som tonåring satt jag några stenkast därifrån. I och för sig ganska långa stenkast, men ändå. Och jag satt och läste Per Lagerkvists diktsamling Aftonland. Och där är ropet efter Gud så påtagligt att det nästan är fysiskt. Och jag visste att någon hade gått förbi även min barndomsfönster och andats på det. Och lika lite som Per Lagerkvist kunde jag tyda tecknet som den där någon hade gjort i imman av sin andedräkt på fönsterrutan. Lite senare mötte jag Kerstin. Hon vandrade i samma långa gymnasiekorridorer som jag. Och jag tyckte att hon hade klarare blick och fastare steg än någon annan jag hade mött. Och hon kände Bibeln som sin egen ficka. Så jag förföljde henne i korridorerna med mina frågor. Och hon svarade inte efter en fastställd facit, utan mer som Jesus till sina lärjungar: kom och se. Och mig blev den nåden given att jag inte som Per Lagerkvist liksom stannade i luften med steget från tvivel till tro. Utan det blev mer som en av Jesu lärjungar, anfödd efter språngmarschen till den tomma graven, att jag såg och trodde. Det var märkliga ord vi läste i salmen, eller hur? Tårar har blivit min föda. Det är en underlig mat, men det är inte säkert att det är en otjänlig människoföda. Tårar kan vara en människas räddning och hennes prydnad. Det är liksom baksidan på myntet att vi kan älska.
Älska Gud, älska livet, älska de som är rätt lika oss och de som är väldigt annorlunda. Och det är inte precis någon nyhet att tårar kan ha högst konkreta orsaker. Vi läste: jag överväldigas av sorg när jag minns det som var. Tidigare den här veckan var jag med på en ganska ung pappas begravning. Och bilden sitter väldigt torrt av tonårssonen i sin fina och lite för stora kostym när han var med och bar ut sin pappas kista. Sådana stunder vill man helst slippa, även om man bara är i periferi. Och samtidigt, när livet är som värst, kan det ibland kännas mest verkligt. Därför att det som är smått förblir smått. Och därför att det stora får utrymme. Men tårar kan ju också gälla, precis som i salmen, att vi tyckte att vi såg något av Guds rike i vår stad och vår by. Och därför var vi så glada när vi var många som drog upp till Guds hus. Och så har det kanske glesnat i leden med åren. Kanske inte de vi älskar mest går med oss på den vägen. Och så tystnar de där glädjeropen. I den mäktiges hägn stod det att vi drog upp till Guds hus. Och det är ju inte precis vardagsspråk, men vi förstår nog ungefär. Och när jag smakade på det där ordet, i den mäktiges hägn, så mindes jag plötsligt en av mina evangelistkollegor. Där han som nyfrälst drog upp till Norrbotten för att vinna världen för Gud. Han kunde en sång till gitarr och den använde han flitigt. Vilken mäktig Gud vi har, vilken mäktig Gud vi har. Nu kan han mycket mer. Men jag tror att han med inlevelse fortfarande sjunger sin första sång. Vilken mäktig Gud vi har. Är det din sång? Är det min sång? Ja, jag hoppas att det är min. Jag tror kanske det. Och jag tror att jag har lärt mig att det är viktigt att inte ha en ensidig bild av Gud. För min person och för den kallelse som jag tror är min, så stämmer det så bra att kalla Gud barmhärtighetens fader och all trösts Gud. Men jag vill fortfarande ge mig ut på äventyr i trons värld och pröva lite andra namn för att se vad det gör med mig. Rut i Gamla testamentet kallar Gud den väldige. Paulus kallar Gud den rättvise domaren. Och i Hosea bok framträder Gud som en försmådd älskare. Och mitt i allt detta, barnet i Betlehem och Jesus som säger till sina lärjungar: ni är inte mina tjänare, ni är mina vänner. Jag vet inte om det är rätt att tala i jag-form, men det känns inte heller rätt att skriva andra på näsan det som inte än är en erfarenhet, mer än längtan i mitt liv. Men när vi säger att vi längtar efter Gud, så längtar vi väl inte efter en smidig och följsam Gud. För det är ju ingen verklig Gud. Kanske längtar vi ändå mer till den Gud som utan förbehåll säger: följ mig. Den guden tror jag också äter tårar. Det ser ut så i Gamla testamentet och i Nya testamentet. En sådan Gud har sår på sina händer och kan säga till dem som står runt omkring: hur länge måste jag stå ut med er?
ingen smidig eller påhittad Gud, men en verklig Gud. När får jag träda fram för ditt ansikte? Frågade psalmförfattaren. Anthony Bloom, som var metropolit i den ortodoxa kyrkan, skrev en bok som har blivit en klassiker, Ärkebiskopens böneskola. Där skriver han om Guds frånvaro och Guds närvaro. Och han skriver: vi klagar över att Gud inte gör sig närvarande de få minuter vi reserverar för honom. Men vad ska vi säga om de 23,5 timmar på dygnet när Gud försöker påkalla vår uppmärksamhet och vi har inte tid, eller vi hör inte ens hans knackning på vårt hjärta, på vårt samvete, på våra sinnen, på vårt liv? Och så avslutar Blom med att säga: det är kanske inte Gud som är frånvarande, det är snarare vi. Så de där orden, när får jag komma? Är det kanske Gud som säger så? Är Gud en kärlekens tiggare? Ja, visst finns det sådana bilder i Bibeln. Många. Men kanske kan man mer säga att Gud är den som dröjer. Väntar på det där ropet ur ditt och mitt djup, som kan nå Guds djup. Därför att yta ropar för det mesta till yta. Och det är viktigt att komma ihåg i allt förmedlande av evangelium. Den som till slut har något att säga till en värld som på ytan inte tycks så intresserad av Gud är kanske den som i någon mån kan säga som psalmförfattaren: alla Guds brottsjöar slår samman över mitt huvud. Men man kan väl inte spela ett djup som inte finns? Nej, men man kan söka sin egen törst. Och man behöver alls inte skämmas om inte den känns så väldigt djup. Vi är i alla fall här. Och de allra flesta av oss tänker säkert söka sig fram till nattvardens bord om en stund. Kanske många till en förbönsplats. Och bara den här sommaren kan innebära många mötesplatser i god och svår ensamhet, med några få i förtroligt samtal, med många, med egna tankar och med nya tankar ur den goda boken. Jag törstar, sa psalmförfattaren, efter den levande Guden. I Hebreerbrevet står det faktiskt så här: det är förskräckligt att falla i den levande Gudens händer. Föga inbjudande. Vem vågar komma? Det vågar man bara om man något har insett att Gud har bara ett ärende, formulerat av Jesus i de här orden: jag är människosonen och jag har kommit för att söka efter det som var förlorat och vill upprätta det. Och kanske kan det vara utgångspunkten ikväll för många. För alla är det något som har gått förlorat i mitt liv, för vårt folk, för vår kristenhet. Till slut några rader av Ylva Eggehorn. Inte kanske främst
om vår längtan efter Gud, men Guds längtan efter oss. Tycker du bildspråket är för djärvt, så skyll på Ylva Eggehorn. Hade vi hållit ut, hade vi funnit dig, Gud, vår rätte förhandlingspartner. Din längtan är obeveklig. Den är brådjup. Om hela skapelsen är en suck, så är den sucken din. Långt in i nätterna hör jag dig stöna, Gud, som en älskare. Hör jag dig ge skall som ett rådjur. Hår underarmar reser sig mot dig. Gud, du har lagt din önskan som en stilett i min handflata. En enda oförsiktig rörelse. Amen.